vänta på twisten här. Jag vet inte vad det betyder att vara drottning, men det är väl något positivt på ett sätt. Men sen har jag hört att i Frankrike så dör någon motherfucker. Och jag hoppas inte att jag dör någon. Det känns som att det ligger någonting i luften. Känner du det? Hur menar du då? Alltså det är liksom, det är något. Alltså om du typ tittar så här rakt fram. Känns det som att det ligger någonting på. Mm. Alltså luften. Jo, som inte brukar vara här. Jo, faktiskt. Jo. Jag vet inte om den är dålig eller om den är nej, bra. Nej, inte jag heller. Man kan inte sätta fingret på det. Jag vet inte vad jag får magkänsla. I have no fucking idea om det är bra eller dålig. Om man känner efter vem den kommer att påverka. Tänk på alla namnen och sen säger när det fucking kniper till. Mm. Det måste sätta på din psykiska förmåga. Erik fick jag lite också på. Saga känns också lite rycka till på, alltså. Mm. Kan någonting komma hända med honom? När jag fucking druckit kolsyra så är det inte vad jag ska tro. Det kommer bubbla till. Jag bara, det var det! Det bubbla till. Jag försöker tänka på varje person. På magkänslan. Jag har ju suttit och så kollat in i luften och tänkt. Det bubblade ingenting på dig, det bubblade ingenting på dig. Bara kolsyran. Mm. Vadå? Vadå bubbla? Ja, men vi satt och drack soda och sånt, det är klart att bubbla. Vi kan alltså, inte gå på magkänsla att vi har druckit läsk. Ja, då ska ni veta hur mycket min har bubblat idag. Helvete. Välkomna till en bal på slottet. Jag och Erik kommer döma er i kvällens dansuppvisning. Varsågoda att ta plats. Alltså Kalle, du är som fucking ass-lycker, bara så du vet. Det är som om vi tar fucking lack på dig. Hallå, vad ska alla lägga till? Vi är alla fucking oss, vi är alla i